Denver CD-spelare, radio och kassettspelare. Här är en modell. Titta här, har man ett litet handtag som kan vända på den. Så kan man titta här på baksidan, så står det vad det är för modell. Det är modell TCD-31. Bärbar CD-radiokassettspelare. Så, och så finns det ju då, tror jag, jo, där sitter batteriluckan där. Och här har vi tuning. Som man ställer in alltså radion. Här har vi ett, längst alltså till vänster, ett uttag för hörlurar. Sen har vi funktionsknappen för CD, kassettspelare och radio. Och så volym, reglage för volym. Så, och för att sätta på denna skapelse så måste man trycka på den knappen. I har vi bland annat berättat att systemet med etableringslotsar, ja, som ska hjälpa nyanlända det här är alltså att radion fungerar inte, det konstaterar Riksrevisionen. Så kan vi byta station, byta kanal. En mindre bra grej här är att man ser inte kanalerna för radion. Jo, det gör man. Titta. En liten, liten skala här. Det var inte mycket till hjälp. Det är inte ens som man ser. Ingen markering här. Det var alltså radion. Och ska vi då sätta på en CD-skiva? Så. Och här har vi luckan för CD-spelaren. Man ska alltså inte fingra här. Då kan man förstöra CD-spelaren. Och vad ska vi lyssna på? Inte mindre än Ingmar Nordströms Saxparty nummer 18. Sätter vi på lite dansbandsmusik i med skivan här. Stänger igen. Sen ska vi då hitta rätt knapp. Jag tror att det är den här. Play. Och nu så ska den här starta då förstås. Och den där ska vi vara på CD. Det var den nog inte för tidigare. Nu ska vi se här. Ja, 18 låtar. Play. Nu minsann så hör vi musik från Ingmar Nordströms. Sen kan man då gå fram. Kanske vill ha någon mer snabbare låt. Nummer 2. Dansband. Det här är Tre kärlekar. Det är så härligt att bara gå. Eller Bella Mimer. Den här då. Ströms. Jag är inte van att det är någon som sjunger. Jag tror jag stänger av. Ja, det är Ingmar Nordströms. Nu ska jag se. Jag har en annan skiva. Om man lyfter på luckan här. OP betyder antagligen öppen. Så. Men nu ska vi sätta på ett kassettband. Och vad blir det då? Då trycker vi till mitten där. Och så har vi då eject. Väldigt sakta. Väldigt sakta. Ja, nu ska vi se här. Alltså, vi ska sätta på en, titta, Brännpärsvals. Gnesta Kalle och ingen mindre än Kjell Krage. Den ska vara åt det hållet. Och så sätter vi på. Nej, det var fel håll. Nu då. Tar ett tag innan det går igång. Kör framåt lite kanske. Oj, drag.
dragspelsmusik. Det här är Brännpärs vals. Gnesta, Kalle och kompani. Ja. Kanske räcker så. Och tar vi ut kassetten där. Ja, det är alltså en kombinerad CD- och kassettspelare från Denver.